Jotobba tänkte jag. Okej. Jag hade lite vovvar där förut. Vilken fin liten vovve. Jag tror det var länge sedan jag såg en liten. Ja. Vad heter den här rosen? Elsa. Ja, Elsa heter vovven. Vad är det för ras? Chihuahua. Ja, chihuahua. Så. Ja. Ja, då. Vad härligt, vad kul. Ja. Vad roligt. Och titta, han kan stå på benen också. Vad roligt. Ja. Ska du upp och spela eller? Ja, jag ska spela här idag. Ja. Jag är på språng här nu då. Jag har startat papperen här då, så att jag har kört ganska jämnt sådär. Så att jag ska ta hålla lite kolla på milen här nu och så. Så att jag slänger den här röda knappen. Fort att det blir så här liksom. Ja. Ja, men då ska jag vidare neråt sådär. Så syns vi någon annanstans sen och solen vill komma fram där nästan. Hej! Man får se nya moppen sådär. Så det är kul att... Han är på väg och ska hämta en grej då. Jag kollar som det. Kolla då, för att här det är tydligen ett glödstift där, vad vi tror då, så att ska se när man hämtar det, så att vi ser om det stämmer. Så ska det kul. Nu har moppen gått så där långt. 448 mil, 7 km snart 900 meter, så att ja, det går bra. Jag rullar på, så att ja. Jag vet inte vad det är för aktivitet vid slåborden där. Det är en massa bilar där och lite folk där och så. Den här spegeln funkar bra här. Man liksom får ju, man ser mycket bättre bak på där liksom, när man får en spegel som går ut lite så här. Så att, de här originalen är ju bra. I alla fall den här sidan går ju bra. Det är som där, så att, men just den sidan här såg jag inte så mycket. Just den spegeln, de är likadana. De där. Så att det är perfekt med den där. Liksom, man får ut liksom lite längre så här då. Så att, bara kunna se lite bakåt så. Ja, då kommer vi till sanningens stund här då. En kusin då bytte det här stiftet här då, som de här kopparna är på där då, så att och där det finns gas fortfarande i flaskan där. Det är liksom typ så där kanske, jag vet inte. Det man såg att det var lite i botten i alla fall. Håller Leif på här och sätter in ett laddat batteri här då, så nu ska vi se hur det går snart. Oj, jag tyckte det puffade till här nu. Ja, nu låter det riktigt va? Ja, jag var så här. Vi startar om en gång till för att höra. Nu. Och en gång till. Ja. Nu hör man. Så att, ja, nu var det riktigt ju. Då var det glödstiftet som var på här finemang. Då vet vi att det funkade. Ja, då var det färdigåkt för idag, så att vi passar på att sitta här lite stund och koppla av på framsidan. Då har man det. Det har fungerat bra att åka faktiskt, så det är kul. Hej, hej. Youtube? Ja. Härligt. Fortsätt med det. Det är fan kungligt. Ja, kul att du tycker det. Ja, alla videos. Ja, då råkar du komma med här. Ja, blir det. Ja, då råkar du komma med här nu. Ja, fan vad härligt. Okej. Ha det bra allihopa och ha det bästa att tro på själva. Vad är de? Hej hej!